Ja, vi har ju nästan gått bananas på den här motorn. Vi har ju börjat ta loss allting. Så det visar sig att vi kanske får ta loss allting förutom toppen. För kladden har varit här med silikon här med. Nu ser man väldigt dåligt, men där inne är det en klump. Så han har varit där med. Så vi tänkte att vi tror att orsaken till att det är läckt lite olja är också ventilkopplarna. Så vi ska ta dem och kolla. Så vi har skruvat av allting. Och så ska vi kolla vad som finns här under. Nu ska allting vara loss. Den sitter ganska lös på det. Så där ja. Nu ser en första titt här med. Det såg inte ut att vara något större fel på packningen faktiskt. Vad vi börjar med är att ta loss den här. För den här hjälper ju tensioner att hålla stabilt. Så denna ska av först. Sen kommer vi köra tensionen åt vänster här. Så kommer bältet att lossna. Remmen kommer lossna. Och för att komma ihåg var bultar sitter så brukar jag skruva tillbaka då. Vi glömmer inte av det. Där har vi den. Det finns en Toyota-manual hur man provar den här. Jag ska prova det innan jag sätter tillbaka den. Så ska vi se, då ska vi hämta en spärrnyckel och så dra ner den här så kommer bältet att lossna. Yes, då får man ta i lite men man kommer följa med. Och så kan du lossna. Och så kan du dra tillbaka den försiktigt. För nu finns det ingen spänning på den kvar. Så. Och ett tips från coachen. Ta kort, nu har vi redan tagit kort, men ta kort på hur bältet har suttit här. För du kommer ha problem annars att veta exakt hur den ska vara. Eller så kan du bara googla en 2JZ GTI. Så får du också fram det då. Så lätt var det att ta loss den. Så den här är nästan sprillans ny. Den har gått 300 mil så den behöver jag inte byta ut. Sen är det viktigt när du ska ta loss allt det här att du sätter motorn i nollläge TDC. Och jag har ju en eftermarknads svingljusdämpare. Och nu ska vi se, det är en fluiddämpare. Så om du kollar på markeringen här nu. Nu är ju damm på nollan. Det stämmer inte på en fluiddämpare. Fluiddämpare är damm. Det tjocka strecket nummer 2 som är nummer 0. Jag hade gjort en liten tankevurpa. Jag trodde att TDC var andra spåret från höger. Men sist gången jag satte TDC så var det ju andra tjocka spåret från vänster. Så om du kollar noga här nu. Där står nollan på det tjocka strecket från vänster. Yes. Och så om vi kollar här uppe. Nu är honom fyllt i med vitt. Men du ser den här lilla notchen här. Dan kommer ihop med Dan. Då är Dan nollläge. Och så Dan. Oj. Vi ser. Dan notchen här uppe. Ska komma i land med Dan. Och det är den ju.
Så om alla de 3 stämmer, då är motorn i TDC. Och sen kan man också säga att om på camgerna, prickarna är också de man ska följa efter. Men nu är den i TDC, så nu låter vi den vara där. Så ska vi börja riva isär de här, och vi tar säkert av de här, för jag tycker de ser lite sunkiga ut, så de behöver nog lite ny färg. Tycker hur bra som helst. Ja, vi tappade ändå motivationen när vi plockade isär motorn lite. Vi hade inte riktigt rätt bultar och svänghjulsdämparen satt åt som fan. Så vi har ju inte riktigt gjort allt det på en och samma dag. Så det här blir dag 2. Nu har vi fått loss svänghjulsdämparen. Jag filmade inte så jättemycket, men jag tog en stor avdragare och så satte runt hela svänghjulsdämparen och drog av. Och då klickade till och så lossnade han då. Ja, sen dess har jag gått bananas utan att ha med er, men ni får kika vad jag har gjort. Och som ni ser så har jag tagit loss nästan allting här då. Tog loss tensionern som sitter här, så man kan få loss hela kamremmen. Sen tog jag loss löphjulet som har suttit här. Så det tar bort. Även vattenpumpen är borttagen. Så där ser ni min motor ser ut inuti. Det är ganska vanligt på japanska motorer att de har haft vatten i bara. Så nu så ska vi hitta bult till denna här och dra av den så. Sen så ska vi väl börja rengöra. Som ni ser så är det jättegörigt överallt. Sen så ska vi ta loss de 2. För vi ska även byta packboxarna till kamaxlarna. För det ser ut som att det nästan har runnit lite olja ner där. Så det kan vara bra att göra med. Så ja, då ska vi dra av triggerhjulet här nu då. För att ni ska se lite bättre, så kan vi snurra lite. Tips som coachen om ni själva ska göra det. Biltema avdragare, 90 kronor. Och 6,5 cm lång M6-bult, det är till triggerhjulet. Ni måste ta loss den här lilla metallgrejen här. För det är en liten stopp, den hade åkt av. För det sitter ju inte i någonting, men bra att veta. Och sen ska det bara vara att köra av den här då. Den line up i det här spåret, för annars kommer den aldrig ut. Där kommer den loss. Den är svetsad sedan innan, så att inte triggerhjulet här lossnar. För att läsa den fel. Så ett tips från coachen också att lägga en svets här så inte de särar på varandra. Så det är bra. Så ska vi inspektera packboxen. Vi ska även ta loss hela oljepumpen. Så, och vi har en ny packbox fram, så vi byter ut den naturligtvis. Här har vi då packboxarna till kamaxlarna som vi ska byta. Vi har nya liggandes som vi har fått hem från Toyota. Så som ni ser, det är oljigt och äckligt överallt, så allt ska rengöras. Ja, nu avslutar vi faktiskt för dagen. Vi filmar inte supermycket mer. Vi har rengjort som ni ser. Ser fan ut som jag har köpt en ny på Toyota. Den ska inte sitta där, utan den sitter bara där för att inte det ska komma in smuts bak där. Så den ska bort, det är bara en mock-up. Men sen har vi sandat ner hela blocket, både där och här bakom. Så blocket är redo för att lackas. Vi ska faktiskt lacka om det, för det har kommit lite overspray och lite sånt, så
Det ska bli jävligt nice att få det bara fint och svart igen. Och nu, vi upptäckte också här, när vi tog loss den här, att det var väldigt fuktigt här under på båda. Så det har säkert runnit ner olja över hela, för den packboxen ser inte jättedålig ut. Men nu har vi redan köpt alla packboxar, så vi kommer byta allt. Så är vi säkra sen, så kommer det inte vara någon olja kvar. Jag förklarar aldrig för er. Jag var borta i Linköping och köpte ett par grejer, och jag sa aldrig, och jag har aldrig postat eller någonting vad det är. Och jag är jävligt nöjd över den affären. Det är 2 säten. Ja, då kanske jag tänker att det är 2 olika, det ser inte så bra ut. Men det är ett original passagerarsätt ska jag sitta. Och det är till mig förare Recaro Supra. Så passageraren kommer sitta gött, kanske inte lika stilla. Jag kommer sitta lite mer sitta stillstol. För jag som kör, och jag kommer säkert sladda lite och så, och då kommer jag sitta jävligt bra i den stolen. Så ännu en mer grej på to-do-listen, att vi ska sätta in nya stolar då. Som ni vet från det allra första avsnittet, så sitter ju den gamla stolen som har gått av. Sitter fortfarande kvar, vi har inte gjort någonting med den. Så vi ska bygga egna stolfästen. Eftersom vi inte fick med några skenor. Så vi ska bygga egna, men det kommer inte vara jättekomplicerat, tror jag. Men det kommer vi göra ett helt eget avsnitt av, för det kommer säkert ta ett tag att få ihop allting så det sitter bra och det ska sitta säkert och så. Men vi wrap it up där.